torget, så med en banker. Vad heter det? Mitt i Helsingborg. Det var en bra start här, men hjärtligt välkomna till vårt seminarium här som ju heter Trendspaningar om hållbarhet inom arkitektur och stadsutveckling. Jag heter Martin En Hilberg, jag är kontorschef här på White i Stockholm. Och under den här timmen så har jag min kollega Anna Ågren till min hjälp. Du är hållbarhetsexpert inom social hållbarhet. Jag kommer lämna det till dig alldeles snart. En späckad timme, och det här är ju faktiskt en, inte en hel repris, men i alla fall en utveckling av ett seminarium vi hade i augusti, då vi hade öppet hus. Och det var så hög efterfrågan på det så att alla fick inte plats i den här lokalen, så därför kör vi den igen. Och nu är den både här live med medarbetare och kollegor här på plats, men vi har också ett webbinarium som vi sänder nu live och spelar in, och vi kommer också att kunna lägga ut det här efteråt så man kan ta del av informationen. Och innan vi kör igång så vill jag bara säga att om vi behöver utrymma lokalen så finns det utrymningsvägar, trapphuset där ni kom, och det finns också här ute där man snubblar ut för att sen ta sig ner för trapporna, och en återsamlingsplats nere på kajen där. Men jätteroligt att ha er här. Och Anna, jag lämnar över till dig. Vad bjuder vi på denna timme? Tack. Ja, Anna Ågren heter jag som gjorde den stiliga entrén här. Jätteroligt att ni är här. Vi tror att vi har väldigt många med digitalt också, och hjärtligt välkomna till er här också. Som ni alla vet så står bygg- och fastighetssektorn för en stor del av utsläppen av växthusgaser i såväl Sverige som i stora delar av världen. Och har en stor påverkan på våra resurser och den biologiska mångfalden. Och på White så är vi stolta över vad vi har åstadkommit inom hållbar arkitektur. Men vi är inte nöjda och vi är inte klara. Som ett stort arkitektkontor så kan vi bidra med en del till omställningen. Men vi kan inte göra den här förflyttningen som krävs själva, utan vi vill göra den tillsammans med er. Och vår förhoppning efter här idag och fortsättningsvis att ni ska vilja göra den här förflyttningen tillsammans med oss också. Under den kommande timmen så kommer vi bjuda på ett urval av spaningar kring hållbar arkitektur. Från inredning till stadsbyggnadsskalan och från antikvarien till digitaliseringsexperten. Vi tar avstamp i den svenska kontexten och övergår sedan till att vända blickarna utåt mot UK och Tyskland där vi också har kontor. Och vi frågar oss, vad kan vi lära av varandra? Vi har ett späckat program så att vi sätter igång direkt. Välkommen upp Jan Perotti, bebyggelseantikvarie, om vikten att spara och bevara. Hej, Jan Perotti, jag är antikvarie och partner här på White Stockholm. Man kan säga så här att det är med lite förundran och glädje som vi antikvarier har följt hur hållbarhet och återbruk har blivit en vanlig del av branschen. För det här är någonting som vi pysslat med hela tiden, ända sedan yrket uppkom. Så det är min viss sån här, vad var det vi sa? Eller kanske inte, vad var det vi sa? Eller vi har ju pratat om det här. Men samtidigt är det ju fantastiskt att de här frågorna har kommit upp på bordet. Jag kan säga så här, det har ju minst sagt gett bra draghjälp till våran yrkesgrupp och till våran roll i branschen. För att ta något exempel, återbruka byggnadsdelar. Det är någonting som vi har pratat om hela tiden. Och när Gysinge centrum för byggnadsvård öppnade 1990 så var det en av de mer bärande affärsidéerna att sälja gamla byggnadsdelar. Idag är det någonting som finns på flera ställen. Och inte bara gamla byggnadsdelar numera, utan även nya. Och det är ju fantastiskt. Ett annat exempel är hur envist vi antikvarier har pratat om traditionella material. Material som alltid, eller åtminstone nästan alltid, är återbruksbara eller till och med komposterbara. Och det gjorde vi även när det inte fanns en marknad för detta. Så det är ju fantastiskt att se vilket uppsving det har fått nu. Materialen har kommit in i branschen, det finns producenter och det framförallt så finns det forskning som försöker implementera det här på en större skala. Jag ska i alla fall villigt erkänna att antikvariens bevekelsegrund för återbruk
har inte varit att rädda klimatet. Utan vi har ju sett det mer som att bevara en miljö eller en artefakt. En berättelse om en historia som är viktig för landet eller för en lokal, regional nivå. Men också som kunskapskälla. Och det är just kunskapskälla som är där vi kan dra nytta av den äldre bebyggelsen. Idag har vi byggnader som är nästan 1000 år i Sverige och fortfarande i bruk. Och det är hållbarhet på riktigt. Men vi behöver inte vara så extrema. Vi behöver inte gå 1000 år tillbaks. 200 år, 100 år, det är fortfarande en aktningsvärd ålder. Och en sån ålder uppnås bara om man använder beprövade material och metoder. Vi har byggnadsmästare, arkitekter och vi har hantverkare som har trampat stigen åt oss. Det som funkade, det har vi kvar. Det som var mindre bra har försvunnit. Så det vi har kvar, det är en formelsamling till hållbar arkitektur. Och förutom att de här byggnaderna var beständiga så producerades de ju med närproducerade material, oftast bara med en dagsradie från byggarbetsplatsen. Nu säger inte jag att vi ska bygga som vi gjorde för flera hundra år sedan. Och förhoppningsvis så slipper framtida generationer göra det. Men det skulle vara intressant att se hur skulle vi bygga idag om vi hade 1000 års perspektiv. Vilka material skulle vi använda? Vilka metoder skulle vi använda? Formelsamlingen har vi. Tack. Tack. Vi ger honom en applåd. Och vi hoppar raskt över till Matilda Åsberger, inredningsarkitekt här på White, om varför, hur jobbet kan bidra till att dämpa din klimatångest. Varsågod. Tack så mycket. Ja, jag heter Matilda Åsberger och är inredningsarkitekt här på White. Och att hålla på med inredningsarkitektur och ha klimatångest, det är en rätt bra kombination. För det är en bransch där det finns väldigt mycket man kan göra åt. I Sverige idag produceras det möbler för ungefär 23 miljoner. Miljarder till och med. Ungefär en fjärdedel av det här är kontorsmöbler. De flesta kontorsmöblerna har fortfarande linjär livscykel. De köps in, används några år och sen slängs de. Kanske har de blivit lite omoderna, fått lite nagg. Eller så har verksamheten fått nya behov. Och den största klimatpåverkan på möbler, den ligger under tillverkningsfasen. Ungefär 60-80% av miljöpåverkan kommer då. Så det är rätt så enkelt att göra möbler till en rätt hållbar produkt bara genom att ge dem ett riktigt, riktigt långt liv. Och sätta in dem i cirkulära system. Att använda dem igen, att reparera, renovera och ta vara på. På så sätt så kan man halvera resursförbrukningen på inredningsarkitektur och minska klimatpåverkan till upp mot 30% jämfört med liksom det linjära systemet. Så som ni hör, det finns liksom väldigt mycket konkret man kan göra inom branschen. Och det är jättekul att få jobba här på White där vi hela tiden utvecklar metoder och strategier för att komma åt och öka hållbarheten och återbruken i alla våra projekt. I stort och i smått. På olika nivåer. När vi arbetar så söker vi hela tiden vaska fram de här små guldkornen. Utmanar oss själva, utmanar våra beställare. Hur kan vi liksom ta det ännu ett steg? Som till exempel, nu har vi jobbat med Domstolsverket och hjälpt dem med en flytt till nya lokaler. De skulle inte ta med all inredning. Och när vi var runt och inventerade mina kollegor så kom de till en matsal full med stolar och bord. Och när man började vrida och vända på de här stolarna, det här är ju jättefina gärsnästolar, massiv trä, jättebra grejer. Som inte skulle med. Men de bad projektet att få utmana dem. Vi kan väl se om vi kan hitta en plats. Vi kanske kan få med dem på något sätt. Och nu står de stolarna som besöksstolar i alla kontorsrummen på den nya platsen. Vi arbetar också med att ta riktigt, riktigt stora grepp. Övergripande strategier i våra projekt. Som med Dalarnas högskola som vi jobbar med nu. Där vi har tagit fram en
hållbarhetsstrategi som går och följer oss genom hela projektet i alla val. Och i ett riktigt tidigt skede så gjorde vi en CO2-analys på all lös inredning för att förstå var i projektet vi har potential att göra skillnad. För det är en stor skillnad att, alltså man vet att en soffa har stor miljöpåverkan för att det är en klädd produkt och den är full med stoppning och det är olika material. Och man vet kanske en sån här bakomförvaring i trä med några hyllplan, det är inte en så farlig produkt. Men sen ser man det i ett projekt och då har vi 5 soffor och så har vi 150 bakomförvaringar. Och då förstår man att kan vi ta bort ett hyllplan eller kan vi hitta de här begagnade? Kan vi göra något åt den delen så kan vi göra något väldigt mycket åt helheten. Och samtidigt, allt det här pratar om hållbarhet och återbruk och miljön, så är ändå det viktigaste att skapa genomarbetade projekt med förståelse för våra verksamheternas behov, för deras funktioner och inte minst skapa riktigt, riktigt starka gestaltningar. Skapa så här rum som folk älskar att vara i, rum som folk aldrig vill sluta vara i. För den mest hållbara inredningen, det är den som bara får stå kvar. Tack så mycket. Tack Matilda. Och vi tar och lämnar över till Daniel Liskar här först, arkitekt. Och du har reflekterat lite om vilka signaler vi skickar till framtiden med hjälp av den arkitektur vi bygger idag. Ja, just det. Och specifikt vad gäller återbruk kanske också. Jag heter Daniel Liskar, arkitekt. Och jag jobbar i det som vi ibland kallar för transformationsgruppen. Där vi har våra bebyggelseantikvarier, byggnadsantikvarier och transformationsarkitekter. Och jag tänkte fråga, är det någon som vet vad det här är för någonting? Nej. Och vet man inte det så är det inte så lätt att placera det, varken i rum eller i tid. Det ligger på norra Manhattan, längst upp på Manhattan i New York. Det heter The Cloisters och det byggdes 1938. Och det ser kanske lite äldre ut. Och lite europeiskt kanske. Och det är det också. Det är både äldre och europeiskt. Det var en amerikansk konstsamlare som åkte till Frankrike strax innan första världskriget. Köpte 4 kloster. Sådär som man gör. Han skeppade hem dem och satte ihop dem i en ny komposition där 4 kloster blev 1. Och så använde han det som ett museum för att visa europeisk medeltida konst. Och varför visar jag då det? Förutom, det är inte meningen att vara en kniv i magen till dig, Jan. För så här får man kanske inte göra. Men det är för att säga att vad vi bygger och hur vi bygger säger någonting om hur vårt samhälle ser ut vid en viss given tidpunkt. Och den arkitekturen som vi producerar, den fryser den här tidpunkten och kommunicerar det in i framtiden. Det som vi tycker är viktigt just nu. Och det är bra att komma ihåg när vi jobbar med återbruk. För vår relation till det redan byggda och hur vi använder byggnadsdelar i återbruksprojekt idag, det säger någonting om hur vi ser på de byggnadsverken och vad de uttryckt om våra tidigare ambitioner. Vilka historier vi tycker är viktigt att bevara och hur man gör det på ett effektivt sätt och samtidigt respektfullt. Och då kan man undra, vad kommer det som vi bygger nu att säga till våra framtida släktingar om vårt samhälle idag och hur det ser ut? Kommer de att se den här perioden som ett shotgun wedding som är framtvingat av omständigheter kanske snarare än byggt av fri vilja och ambition? För det finns en stor skillnad mellan att uppföra en byggnad med en stark bakomliggande vision och en som mer eller mindre bara är konsekvenserna av de förutsättningar som gäller just då. Och historiskt sett så har man faktiskt flyttat pelare och kolonner och återanvänt dem på nya ställen och i nya platser efter maktskiften och erövringar. Men just den här typen av återbruk kanske vi inte ställs så ofta inför idag. För den här typen av byggnadsdelar är ju åtminstone i fredstid skyddade på andra sätt än vad de var tidigare. Och det som är aktuellt att återbruka idag, det är kanske mer glaspartier, gipsskivor och tegelstenar. Men de kanske också kan berätta en historia om hur vi tänkte när vi byggde tidigare.
Och sen funderar jag på, här har man ju verkligen försökt att göra någonting som ska se ut exakt som ett kloster från 1400-talet i Europa. Men när nya fenomen, om man kallar det nytt fenomen med återbruk, kan man inte göra, men när det dyker upp sådana nya fenomen så tar det ett tag ibland innan uttryckssätten för dem mognar. Och just nu kan jag tycka att ibland finns det lite tendenser till att hamna i så här, lite cirkuskonster. När vi tar ett material som har gjort någonting, vi sågar lite i det och hänger upp det och det får liksom en ny form eller en ny funktion som det inte var tänkt till från början. Men jag tänker också, ibland så blir det mer så här kommunikativt än funktionellt kanske. Men så här i början så kan jag tycka att det finns en pedagogisk poäng med att vara så här tydlig och ha den här lekfullheten just för att synliggöra återbruket och ambitionerna. Men all utveckling går i faser och när den här nyhetens behag har klingat av så kanske vi hittar lite mer balanserade uttryck för det. Och man har ju pratat väldigt mycket om det här nya normala i massa olika sammanhang under de senaste åren. Och jag skulle tycka att det är kanske lite extra aktuellt att prata om det i det här sammanhanget när det kommer till återbruk. För vi är ju långt förbi den punkten då vi hade den lyxen att välja om vi vill jobba med det eller inte. Och jag är säker på att om vi lägger ihop alla våra kunskaper och viljor och ambitioner så kan vi tillsammans skapa någonting nytt normalt som är jäkligt bra också. Tack. Tack Daniel. Tjusigt. Och då vill jag lämna över mikrofonen och golvet till Sofie Weidemann, arkitekt i stadsbyggnadsgruppen om vikten av ödmjukhet. Tack. Ja, återbruk i stadsstrukturen. Hur arbetar man med det? Och vad är hållbar stadsutveckling? Jag heter Sofie Weidemann. Jag är arkitekt och partner här på White. Jag har arbetat i 20 år med stadsutveckling. Och det blir bara svårare och svårare. Och roligare och roligare. Det krävs en stor ödmjukhet när man arbetar med stadsutveckling. Det är alltid olika intressen som står emot varandra. Det är alltid avvägningar. Och om man är pessimistiskt lagd så kallar man det för en kompromiss. Men jag väljer att se på det som en förutsättning för resiliens. Och bilden bakom mig här kanske ni känner igen. Det är projektet The Line i Saudiarabien. Det är en 170 kilometer lång skiva i öknen. 500 meter hög och 200 meter bred. Och den ska husera 9 miljoner invånare. Och det är kanske antitesen till ödmjukhet. Och det är antitesen till hur vi på White vill arbeta med stadsutveckling. Och UN Habitat förutspår att år 2050 så kommer 70% av jordens befolkning att bo i städer. Det är en dubblering av den urbana ytan som vi har i världen idag. Och det är otroligt viktigt att det sker på ett hållbart sätt. För vår planet och för oss. Och denna enorma urbanisering kommer inte att ske i Sverige utan i Asien och främst i Afrika. Men det är klart att vi behöver förhålla oss till den här utvecklingen. Och vilken stadsutveckling vill vi jobba för så att den blir hållbar? Det finns väldigt många specifika sätt att arbeta med hållbarhet på detaljnivå för att göra våra livsmiljöer mer hållbara. Vi kan bygga husen i trä, vi kan bygga med solceller, vi kan ha smarta energilösningar, återbruk av material och återvinning av avfall. Och vi kan göra husens tvättstugor till sociala mötesplatser. Man kan kanske ha en liten pysselyta för att främja social hållbarhet. Gårdar med odlingar att samsas om, insektshotell, permakultur för ökad biologisk mångfald. Men det finns en mängd olika fantastiska lösningar för ett mer hållbart liv. Men hur kan vi arbeta med det i den större skalan? Stadens skala, regionens skala. För det spelar ingen roll hur fina, hållbara boendemiljöer vi bygger om vi bygger dem som isolerade enklaver.
Och det spelar ingen roll hur stor biodiversitet vi kan uppnå om inte grönstrukturen är sammanlänkad med övrig grönstruktur. Allt hänger ihop. Det spelar ingen roll hur fina mötesplatser vi kan få till inom ett bostadsområde i ett kvarter om man bara möter sin like ur samma socioekonomiska bakgrund och samma ålderskategori. För att uppnå en hållbar stad så behöver vi tänka större än så. Vi behöver se att allt hänger ihop, sträva efter att allt sammankopplas. Vi behöver en mångfald av allt, överallt. Och allt nytt som vi bygger behöver kopplas till befintlig stadsstruktur och den behöver ge den mervärden. Alla nya tillägg ska tillföra kvalitet till det redan befintliga. Och det första vi gör i ett uppdrag är att identifiera befintliga värden. Lite som återbruk. Det kan vara naturvärden, sociala värden, historiska värden, fysiska värden som kollektivtrafik i närheten eller en väl inarbetad social mötesplats. Alla värden som finns behöver bevaras och förstärkas. Och när vi ritar förslag till nya byggnader, nya gator och offentliga rum, då gör vi inte det som enskilda objekt. Vi kopplar dem alltid till det redan befintliga. Och vi strävar efter att de offentliga rummen ska hänga ihop, vara inkluderande och trygga och lätta att orientera sig i. Barnperspektivet är alltid med från första början. För en miljö som är väl anpassad för barn är väl anpassad och skapar kvalitet för alla åldersgrupper. För stadens offentliga rum är det tydlighet och sammankoppling som är viktigast. För bebyggelsen så är det blandningen, mixen av funktioner. En så stor mångfald som möjligt. En blandning av olika sorters boenden och olika funktioner som service och arbetsplatser. Och när vi utvecklar en stadsdel, när vi arbetar med stadsutveckling, så frågar vi oss, hur kan den här stadsdelen bidra till ökade kvaliteter för det redan befintliga, det som redan finns? Och hur kan vi bidra med något för hela stadens invånare? Genom att tänka resilient, att det som vi ritar och planerar och lägger fram förslag för, det måste kunna ändras över tid. Och då kan vi uppnå hållbar stadsutveckling. Bottenvåningarna utformas för att kunna innehålla en mängd olika funktioner som också de kommer att ändras över tid. För det är i och utanför bottenvåningarna staden finns. Det är där vi människor möts. Så för att sammanfatta tankarna lite. Hållbar stadsutveckling måste ses i det större sammanhanget. Hur kan det vi planerar och ger förslag för bidra till det som redan finns? Identifiera värden som finns på platsen idag. Återbruk på stadsutvecklingsnivå. Bevara och förstärk dem. Nya gator och stråk som vi föreslår ska kopplas på redan befintligt. Och innehållet i bebyggelsen ska alltid sträva efter så stor mix och blandning som möjligt. Och bottenvåningarna är viktigast. De offentliga rummen ska utformas i en strävan av så stor mångfald som möjligt. Både ekologiskt och socialt. Och en stad som är sammankopplad och blandad ger oss förutsättningar att i högre grad gå eller cykla. Och en stad som är sammankopplad och blandad ger oss förutsättningar att mötas. Och en hållbar stad blir aldrig färdig. De generationer människor som vistas i den lägger sina egna lager över staden. Och i arbetet med stadsutveckling så måste man med ödmjukhet inse att staden fortsätter att utvecklas över tiden. Hela tiden. Med lager efter lager efter lager av liv. Tack Sofie. Vi hoppar tillbaka till byggnadsskalan och Rickard Nygren, arkitekt och hållbarhetsspecialist här på White, om varför arkitekter måste kunna räkna på klimatpåverkan och vara beräknande. Varsågod. Klimatbudget. Ett väldigt bra sätt att hålla koll på sin ekonomi är
att upprätta en budget, och det gäller även klimatpåverkan förstås. Många företag och organisationer har nu ambitioner och mål för att nå någonstans. Och vi märker det i många projekt, så finns det ingen brist på ambition i att man vill göra någonting bra, man vill pressa ner sin klimatpåverkan. Men många gånger, särskilt från det tidiga skedet, så är det lite diffust exakt var man står och var man vill nå någonstans. Så då är att upprätta en klimatbudget på precis samma sätt som vi gör med en ekonomisk budget en väldigt bra sätt att nå dit. Vi tvekar inte en sekund på att vi måste hålla koll på vad är investeringsramen, vad är kostnadsramen för ett projekt när det gäller pengar eller till och med energi. Men när det gäller klimatpåverkan så famlar vi lite grann. Så att upprätta en klimatbudget och få en styrning mot ett mål är ett bra sätt. Istället för att jobba med ett projekt och sen vänta och se vad som blev. Och jag jämför med energiberäkningar. Jag tror ni känner igen tankegången när det gäller att hålla koll på ekonomin. Att i början av tillvaron i ett projekt, då måste man ta till de stora greppen, de stora uppfattningarna och ganska grova siffrorna för att sedan arbeta sig fram till finare detaljering. Och det är där vi står när det gäller klimatpåverkan också. Och vi märker det att ett bra verktyg för att göra det är helt enkelt de modeller som vi jobbar med. BIM-modeller, Revit-modeller, 3D-modellerna. Att i början så är de väldigt grova. Det kan bara vara en volym kanske. Och då har vi utvecklat verktyg som gör att man redan från det här volymstadiet kan ha en uppfattning. Vad innebär det här projektet i klimatpåverkan om man väljer mellan den ena stommen eller den andra stommen? Skolan Västerlundska gymnasiet i Enköping är ett av de exemplen där vi kunde arbeta parallellt med aktiv kostnadsstyrning. Parallellt med aktiv kostnadsstyrning jobbade vi med aktiv klimatstyrning. Att från dag 0,5, väldigt tidigt, kunna göra ett utsnitt av den tänkta byggnaden innan man har fattat besluten om vilken stomme eller exakt på vilket sätt man ska bygga saker och ting. Så kunde man ta ett relevant utsnitt och fånga upp. Om vi väljer mellan det ena och det andra, vad innebär det i kostnader för projektet samtidigt som vi gör det i klimatpåverkan? Och det är ett väldigt effektivt sätt också, att särskilt om vi blickar framåt lite grann, att idag så kanske vi betraktar olika aspekter vid sidan av varandra. Att vi har kostnadsaspekten som en grej vi jobbar med. Sen på nästa projekteringsmöte kanske vi pratar om energiprestanda. Nästa gång sätter vi oss ner och pratar om miljöprestandan. Men genom att göra det här parallellt så blir det ett effektivare sätt att se på det. Särskilt nu när vi kanske rör oss med att klimatutsläpp inte bara blir ett vackert mål som vi ska uppnå, utan de facto en kostnad. I framtiden, kanske i nära framtid, kanske vi har det så att vi gör allt vad vi kan för att pressa ner utsläppen från våra byggnadsprojekt. Men i slutändan så finns det någonting kvar, och varje ton koldioxid som vår verksamhet ger upphov till kanske måste tas upp genom CCS, Carbon Capture and Storage teknik, för att vi ska uppnå klimatneutralitet som är målet. Så det är det som vi känner nu, att ambitionerna finns på många olika sätt. En del har redan tagit många steg på den här vägen. Andra är lite mer tveksamma. Och det här vi ska liksom hjälpas åt och lära oss av varandra. Vårt bidrag till det är att utveckla processer, att redan tidigt i byggprocessen kunna uppskatta, beräkna klimatpåverkan så att vi aktivt kan styra mot ett resultat där vi minimerar klimatutsläppen och uppnår klimatneutralitet. Tack. Tack, Rickard.
Och sist men inte minst av våra nationella spaningar här nu då, så har vi Jonas Runberger, arkitekt och professor i digital design. Och du har även en titel här på Stockholmskontoret som är väldigt, eller white, som är computational design. Det är alltid en utmaning att uttala. Du får berätta själv. Ja. Hej. Digitalisering. Kan man säga att hos oss på White så är det en underordnad process. Det är inte en tillfällighet att jag är sist av de här spaningarna, för att det som vi möter är ju alla de frågor som vi redan har hört här. Och vad kan vi göra för att förstärka våra kollegor, att förbättra deras processer, hantera komplexa situationer i våra uppdrag? Det är en nyckelfråga hela tiden. Man skulle kunna säga att för 10 år sedan så var den stora frågan i verkligen hur hanterar vi data och annat i byggprocessen. BIM, förbättra de sena projekteringsprocesserna, säkerställa leveranser av alla sorter. Efter det så har utvecklingen gått åt två håll. Det har gått senare i processen. Vi tittar nu på hur digitalisering, hur våra modeller, hur den data som skapas i uppdrag kan vara användbar i framtiden när vi förvaltar våra byggnader. Men man kan också säga att det har gått åt andra hållet tidigare i processen. Och som Rickard nämnde här exempelvis, så behöver vi göra många analyser hela tiden. Allt ifrån platsers förutsättningar till vilken klimatpåverkan våra projekt har. Vad vi gör också är att vi har skaffat oss förmågan att anpassa våra digitala metoder efter uppdragens förutsättningar. Och det är något som mitt team jobbar med särskilt då. Och det kan innebära att det dyker upp nya frågor som vi inte har stått för innan när uppdraget startar. Hur kan vi skapa viktiga och relevanta metoder för detta? Här kommer computational design in. Det här begreppet som är en koppling mellan beräkning och design innebär egentligen att vi jobbar som programmerare, fast också designers. Och vi är designers som programmerar, och på så vis kan vi utveckla våra verktyg hela tiden. I vissa fall så får det till och med ett uttryck, och man kan säga att på många sätt så är de här metoderna någonting som finns idag. De kommer vara annorlunda i framtiden. Men det som vi slutligen levererar som arkitektkontor är ju byggda miljöer. Det är materialitet. Så kanske den starkaste pusselbiten här för våran del är kopplingen mellan digitala metoder och det materiella. Ibland får vi tillfället att spänna bågen ordentligt. Som när vi skapade tillsammans med våra kollegor en paviljong på återbrukat material från Järvsö i form av ekbjälkar. Den ställdes ut här. Den har varit i Uppsala. Nu är den åter i Järvsö där den kommer att finnas tills den förmultnar. Eller när vi skapade och omformade Forumtorget i Uppsala med en 80 meter lång bänk som också är en social mötesplats med en väldigt speciell form, nästan som en bergsformation i stadsskala, där vi hela tiden var tvungna att tänka på hur kan vi optimera materialmängden här, hur kan vi gestalta den här möbeln för ett bra socialt samspel. Och återbruk har vi haft uppe hela tiden här under morgonen. Det har också gett ytterligare möjligheter där vi nu utprovar. Senast här i en tävling i Berlin som vi kommer få höra några ord till om senare, tror jag. I Karstadt, där vi tog fram i tävlingsskedet momentant tillsammans med arbetet en metod för att hantera materialbank som medgav att våra kollegor kunde då veta exakt hur mycket material använder vi hela tiden under processen. Så det som är otroligt spännande med att vara här på White är att vi har hundratals uppdrag som löper hela tiden. Vi tar såklart successivt fram och iterativt fram processer som vi kan återanvända och så vidare. Men vi kan också möta utmaningar som dyker upp när som helst i våra uppdrag. Tack så mycket. Tack Jonas. Och då lämnar jag mikrofonen till Linda Thiel här, som arkitekt och verksam på vårt Londonkontor.
Och det är lite vanskligt att fråga sig vad händer i Storbritannien, för det kan bli en ganska stor fråga. Så vi begränsar oss till vad händer inom arkitekturbranschen, bygg och den byggda miljön, stadsutveckling. Varsågod. Tack Anna. Hej, Linda Thyr heter jag, arkitekt och partner, startade vårt Londonkontor 2015. Och ska då inte blanda mig i politiken allt för mycket, men det hänger ju liksom ihop, det vet vi alla. Det är så här, ekonomi, politik, världsläget spelar ju såklart in. Men om, för att så här, ringa in det lite grann, tänkte jag fokusera på våra stadsutveckling och bostadsprojekt i London och hur de förhåller sig till de här frågorna som alla mina kollegor har pratat om. Det är ju liknande frågeställningar där som här. Social hållbarhet, embodied carbon som vi pratar om, som är liksom det byggda klimatavtrycket, och sen energi tänkte jag gå igenom lite kort. Man har ju en historia av många estates och social housing i UK där man, där liksom kommuner och staten bidrar till låga hyresrätt eller låg hyressättning i hyresrätter för att många ska kunna bo lokalt nära stan och inte behöva resa så mycket. De här som man ser i förgrunden här börjar bli rätt gamla. Det är liksom vårt miljonprogram här i Sverige kan man jämföra med. Och då nu förtätar man och renoverar de här områdena. Det handlar ju också om hur man väver ihop en stad. Hur man ser till att de här ofta lågavlönade medborgarna i de här delarna kan liksom bo kvar. De ska inte behöva flyttas ut, behöva pendla längre. Och då har man liksom ofta de senaste kanske 10 åren så har man rivit och byggt nytt, vilket betyder att man måste flytta ut och sen förhoppningsvis kunna flytta tillbaks. Det är inte så många som flyttar tillbaks, det kommer andra då. Och i och med den här liksom klimatomställningen som är akut som vi måste göra, så har man ju då börjat diskutera hur ska vi hantera de här områdena. Ska vi riva och bygga nytt eller ska vi renovera så att de klarar sig, så att de får bättre energiförbrukning, alltså lägre energiförbrukning, bättre energiprestanda, så att det blir billigare att bo kvar. Och en diskussion som pågår just nu är, ska vi bygga nytt överhuvudtaget eller ska vi till högre kvalitet som står längre, apropå det vi har pratat om här, då är liksom 100 år till. Eller är det så att vi har en akut situation där vi bara ska renovera och se till att det blir bättre de närmsta 20 åren med så lite fotavtryck som möjligt men bättre energiprestanda, för att sen förhoppningsvis om 20 år så har vi liksom bättre förutsättningar kring material. Om man då tar det här med tradition och innovation, har vi liksom löst knuten kring vilka material vi kan bygga med som har ett lägre då embodied carbon fotavtryck. Det handlar också om att i bostadssektorn i UK så kan man inte bygga i trä. På grund av den här tragiska branden Grenfell så har man ju då sagt att ingenting får vara trä. Man har också rätt omfattande försäkringsfrågeställningar som gör att man inte kan ta lån då om man ska köpa eller bygga när man bygger i trä. Så att det är en rätt komplicerad helhetsprocess hur man liksom kan hantera det här. Man pratar ju också då om de här olika sätten att räkna på. Man är ju rätt snabb i UK på att säga att försöka sätta upp regelverk, vi ska räkna på det här sättet, eller här är viktiga saker att ha så lite klimatavtryck som möjligt. Så att de här klimatbudgetarna som Rickard också pratade om, det gör man ju ofta i UK. Men man har liksom, nu har det börjat, nu har man gjort det i 5-6 års tid och nu börjar det komma frågeställningar, men räknar alla på samma sätt? Eller hur mycket greenwashing kör de här med här borta? Och vi räknar kanske på ett annat sätt. Och det tar ju rätt lång tid att få ett tydligt regelverk så att alla gör på samma sätt, så att man verkligen kan benchmarka. Det som är bra är att man inom arkitektkåren har sagt att om vi delar mycket information kring hur vi gör och vad vi får ut och också gör så här post-occupancy evaluation, så att man går tillbaka och mäter, så kanske vi kan hitta ett bra system där vi faktiskt gemensamt lyckas lösa de här frågorna. Men sen så med dagens situation som blivit rätt akut i UK, så handlar det också väldigt mycket så här heat or eat. Det har ju alla hört talas om. Med inflationen och kostnader så är det liksom helt avgörande att man får ner energikostnaderna i bostäder framför allt. Och det handlar ju liksom också då om att verkligen se till att man kan ha folk som bor kvar nära stadskärnor som har, det kallas för key workers, så att folk som får hela samhället att funka inte ska behöva pendla för mycket, för det har man liksom inte råd med då. Jag tror att det är liksom, i det sammanhanget så är väl de tre delarna liksom, social hållbarhet,
klimatfotavtrycket när man bygger och sen hur man ser till att liksom förhålla sig till det långsiktigt, få ner energikostnader. Men också det rätt fascinerande att jobba i England, UK, är ju att det är ju så mycket som händer samtidigt hela tiden, så att just nu är det lite berg- och dalbana hur man ska liksom få alla att göra på liksom liknande sätt så att man kan jämföra. Men när det väl bestäms så blir det liksom rätt så här, okej, nu ska vi inte bygga någonting nytt. Eller nu ska vi bara göra så här. Och man får ju rätt stor impact då när många gör på ett nytt sätt liksom tillsammans, kan man säga. Tack. Och jag tänkte, medan vi välkomnar Fredrik Källström upp här från vårt Stuttgart-kontor, så ska jag också säga att ni som sitter hemma kan ha möjlighet att chatta frågor här till Linda, Fredrik och Martin som sen ska ingå i vår efterföljande panel här. Varsågod Fredrik. Om vi säger motsvarande fråga som jag ställde till Linda, vad händer på Tysklands marknad kopplat till hållbar arkitektur och stadsutveckling? Man säger som Linda, det blir ju svårt att sammanfatta det på 5 minuter och... Men för att börja någonting, man måste ju börja någonstans. Jag tänkte en kort reflektion är ju lite omkring Tyskland, som är ju en väldigt rolig blandning mellan, vad ska vi säga, jag skulle inte säga högt och lågt, men motsägelsefullt, alltså där vi har en hög teknisk utveckling som vi alla vet, men den är parat med en ganska dålig internettäckning och en förkärlek för fysiska dokument i form av papper. Så det finns skillnader, även om vi, jag själv brukar alltid tycka att vi är väldigt lika, men lite kanske för att liksom haka på den här och berätta lite om projektet här vi ser bakom, alltså innovation och tradition. Jag tror det finns någonting där bakom att stå med foten, kanske som Jan berättade om, i båda lägren. Det här var ju tävlingen från Karstadt då, som Jonas nämnde innan. Det var alltså, det är ett förrätta parkeringshus som döljer sig bakom den här stommen, som egentligen utav kunden var beslutat att det skulle rivas. Vi som enda kontor tyckte att det var en ganska dålig idé det här. Och just att faktiskt ta tillvara på det som finns parat med hög teknisk kompetens. Det var någonting som var en väldigt spännande resa att göra. Jag kommer in, lite in på det, kanske lite, jag ska inte säga en skillnad, men någonting som är... som man kan notera i Tyskland. Men lite omkring bakgrunden, om vi börjar där. Som alla vet, eller tror alla vet, så har ju Tyskland haft länge en tongivande miljörörelse. Alltså både politiskt, men också inom de byggda delarna. Och det är ju ett väldigt brett engagemang i de här frågorna. Och man har tidigt drivit frågor om hållbarhet och materialutveckling. Man också tidigt, tycker jag, nu som svensk arkitekt och bott och arbetat länge i Tyskland, har man tidigt kombinerat hållbarhet med teknisk innovation. Alltså i det här klivet som många av oss kanske kommer ihåg från där bygga hållbart var gräs på taket och lera. För att gå egentligen till någonting som kan vara både och. Det tycker jag man tidigt kan se och fortfarande jobbar vidare med. Och det aktuella läget idag då, naturligtvis är det som en tysk arkitekt en gång sa, vi kokar alla med vatten. Så de frågorna som vi arbetar med i Tyskland idag är ju samma frågor som i Sverige. Alltså det betyder... Det är högt fokus på energianvändningen, träbyggandet, materialforskning, återbruk, ombyggnation, prefabricering och modulisering. Det är ju the usual suspects. Men en personlig reflektion är väl kanske att jag tycker att man dyker in lite tidigare i skedena och hittar och kan hitta lösningar som är snäppet. Jag ska inte säga bättre, men... ja, där tappar jag ordet. Vad sa du? Lite vassare kanske. Tack, det var bra att engagera publiken här. Naturligtvis, det här är ju också, alltså om vi har jobbat mycket med miljöfrågorna, så är ju energianvändningen har ju dykt upp på grund av situationen vi är idag.
Och där skulle jag önska att jag hade ett svar på den frågan. Hur hanterar vi det? Den är överst på dagordningen. Men vi är ju en ganska långsam bransch. Fokus har varit, men det kommer ju bli mer och mer. Och det är ju framförallt bristen på fjärrvärme, fjärrkyla i Tyskland finns inte. Och naturligtvis gasberoendet. Och vad tror vi då om framtiden? Alltså, framtiden tror jag lite med de svenska glasögonen är faktiskt den hållbara stadsplaneringen. Som ni kanske har sett så har ju Tyskland drabbats väldigt mycket av regn. Och de landskapsbitarna är nog någonting som dyker upp mer och mer och kommer. Annars så blir det ju CO2-balansen. Som vi sa omkring energifrågorna och den biologiska mångfalden. Det är ju då naturligtvis frågor som kommer ovanpå de frågorna som vi redan jobbar med. Det var väldigt svårt att sammanfatta Tyskland i 5 minuter. Men där jag slutar där. Det är jättebra. En stor applåd. Det var snällt. Och så kan du få stå kvar här också. Ni kan stå där. Linda, du kan också komma upp. Och så säger vi varsågod. Välkommen upp till Martin Enhillberg, vår kontorschef. Som också är, du är landskapsarkitekt i grunden. Får du på mikrofonen? Nu trycker vi här. Hörs. Ja, hej. Ja, hej. Jag skulle vilja veta lite, vad tänker du här nu när du har hört eller lyssnat på tidigare presentationer? Och vad kan vi förvänta oss händer inom hållbarhetsområdet i Sverige här de kommande åren med tanke på omvärldsläget? Ja, men det är jättespännande. Hör ni mig också nu? Hörs jag? Bra. Jo, vi gjorde ju den här spaningen för 4 månader sedan, eller i augusti, och också vad har hänt sedan dess. Vi har ju haft ett fokuset på det ekonomiska läget har ju förvärrats. Vi är ju per definition i en lågkonjunktur. Och hur kan vi då få det här att hända? För det är vi alla rörande överens om, tror jag, även i hela publiken här, att vi behöver agera. Och någonstans, jag ser spontant 2 delar som är nycklar. Samverkan har många varit inne på. Och också den andra delen är ju att starta tidigt i alla processer, i alla typer av projekt. Från stadsbyggnad till nere på detaljnivå. Men det som också krävs är ju mod och det krävs ledarskap. Och då kommer vi in på politiken, och utan att bli politiskt exalterad, för det händer väldigt mycket, så kan vi i alla fall konstatera att i Sverige så har vi ju då på riksdagsnivå en ny regering med stort fokus på energi, frågor förstås, och sen så har vi lokalt i de 4 storstäderna, tänker jag närmast på ett kanske grönrött styre som har kanske ett annat fokus. Så det kommer hända någonting på nationell nivå och det kommer hända någonting på lokal nivå som är mycket spännande, men kanske också går i lite olika riktningar, har lite olika fokus. Och jag tänker då utifrån på nationell nivå, det flera har varit inne på, att faktiskt prata om regelverken som ett steg där måste vi gå vidare för att till exempel göra det enklare och tydligare att jobba med återbruk. Och jag tänker också kring klimatdeklarationer eller klimatberäkningar som vi har varit inne på, att faktiskt få till det och också både definiera och kanske skärpa kraven så att vi vet våra spelregler skruvas åt. Men då, för att komma tillbaks till det som flera har varit inne på, det är ju energifrågan. Och hur kan vi jobba med det i olika skalor? Och särskilt vi som ett arkitektkontor med olika kompetenser. Och det handlar ju då inte bara om energin, alltså om det är kärnkraft eller hur den produceras. Utan det handlar ju om även, ja det är inte bara de tekniska systemen, utan det är ju trots allt den byggda miljön. Där vi som arkitekter kan vara med och påverka. Att vi pratar om att gestalta energin. Och tänker man det på stadsbyggnadsskala så är det ju mycket om att utforma staden för dagsljus och för energiproduktion. Att vi får in dagsljus i de olika typer av byggnader där vi lever och vistas. Olika krav om det är en bostad eller om det är ett kontor eller en skola.
Men vi ska också möjliggöra energiproduktion i form av till exempel solpanel eller så integrerat i byggnaden. Tittar vi på byggnader, jag tänker också på grönskan. Jag är landskapsarkitekt, så att också ta höjd för de värmeutmaningar vi har i städer. Heat Islands. Grönskan är otroligt viktig. Det finns en tumregel 3-30-300. Man ska från varje fönster se 3 träd. Man ska ha 30% av marken ska vara täckt av grönska i ett kvarter. Och max 300 meter till ett grönområde. Den tumregeln ska vi försöka jobba mot i alla skeden, i alla skalor. Och tittar vi på byggnaden så handlar det ju mycket om att få ihop den här formfaktorn. Som är då relationen mellan ytan på det byggda, liksom ytterskalet, och volymen inne. Som kan optimera då energiförbrukningen. Så att... att anpassa det utifrån byggnadets funktion. Och jag var inne på integrerade solpaneler och så i byggnaden. Men tittar man på detaljnivå så handlar det om att säkerställa U-värden. Det känner ju alla till. Men det handlar ju också både om att planera in solavskärmning. Så att vi inte behöver kyla i byggnaderna till exempel. Och även rent byggnadstekniskt att inte skapa köldbryggor i möten mellan olika material som ute och inne, så att säga. Och sen så är det sista, men inte minst, hur vi använder våra lokaler, alltså optimeringen. Vi har ju väldigt dålig hur vi använder ett kontor, till exempel mellan 8 och 5. Hur kan vi använda det bättre över dygnet och över veckan? Mm. Tack Martin. Vänder mig till Linda. Ja, en applåd såklart. Tack. Om jag vänder mig till Linda och Fredrik, känner ni igen de här diskussionerna från era respektive hemmamarknader numera? Eller bara reflektioner på det? Ja, nej, men så är det ju absolut. Det är ju liksom samma frågeställningar som liksom cirkulerar över hela Europa eller globalt kring hur vi bygger, vart vi bygger, hantera klimatet, allt ifrån skyfall till värme och... hur vi ser till att vi lämnar någonting efter oss till kommande generationer som inte, alltså som vi kan vara stolta över. Det ingår ju liksom i hela den diskussionen, kan man säga. Mm. Precis. Vad tycker du, vad kan vi i Sverige lära mest av liksom, tysk hållbar arkitektur? Det var kanske Martins eminenta lista där, känner jag. Jag tror vi kan lära oss väldigt mycket omkring innovation och just att hitta synergier. Att lägga pusslet blir ju ibland lite som att inte lägga pusselbiten, utan faktiskt om vi kan lägga dem ovanpå varandra. En och samma sak gör faktiskt inte bara en grej, utan tre grejer samtidigt. Jag tänker på de enskilda delarna kan vara svåra att lösa enskilt, utan de måste ju lösas då tillsammans. Och med det sagt då, så tror jag just att i Tyskland så finns det stor kunskap, både historiskt och att teknikkonsulterna är ju väldigt drivna. Och så där tror jag att det finns mycket att lära sig. Mm. Om vi ställer samma fråga till Linda och UK, vad kan vi lära? Nej, men jag tror att det är... nu när man har jobbat där i 7 år så tycker jag ju att de har en rätt robust så här planning process där man ställer väldigt höga krav på vad man ger både i detaljplanskede och bygglovsskede. Man har ju, man jobbar inom, som vi har gjort mycket, jobbar med social housing, så är det då delfinansierat och då ställer man ju väldigt höga krav på hur det ska bli om man följer upp det. Det finns ju också, man har Homes England som ser till att man ska kunna bygga över hela England och har liksom finansiella medel då för att liksom skapa förutsättningar i form av infrastruktur för att man ska kunna bygga bostäder inte bara i London och södra England. Och de har ju då sin egen liksom design council i princip in-house. Att det är, man ser liksom arkitekter och experter inom vårt breda arkitekturskrot
på alla nivåer och man ställer väldigt höga krav på det. Man sitter i, till och med på liksom exploateringskontoren så ställer man höga krav på vad byggherrarna sen också levererar för att kunna få de här bidragen. Och det kanske vi är dåliga på i Sverige att följa upp. Man gör också för att liksom skapa en tydlighet i de lokala, jag bara tappar alla svenska ord, känner mig som Dolph Lundgren här, communities, så gör man ju innan man ens påbörjar ett planarbete så gör man ballots. Man går liksom ut helt förutsättningslöst och frågar de lokala invånarna, vad vill ni se på den här platsen? Som man sen då liksom tar med sig in i detaljplanarbetet. Det finns liksom många såna sociala aspekter som jag tycker att de är bra på. Mm. Sen har de ju liksom absolut ingen förmåga att hantera delningsekonomi eller publika rum som man ska dela på, som jag tycker att vi är mycket, mycket bättre på i Sverige. Så det finns ju liksom... Det finns att lära därifrån av oss också. Vad är det något mer du, vad kan Tyskland lära av Sverige? Var vi inne lite? Finns det något annat du tycker att... Var det vice versa frågan nu? Vice versa frågan. Nu var det vice versa frågan. Mm. Ja, men jag hakar på där. Vilken fråga ska jag svara? Jag hakar på där, Linda. Jag tror att just landskapsbiten och tänka helhet, hållbar stadsplanering är ju definitivt någonting som man kan, som vi är väldigt duktiga på. Så den tror jag definitivt är någonting som är bra att lära sig. Och vad är det mer? Digitaliseringen är ganska uppenbar, det vet ju alla. Det är ju någonting som jag tror att vi också är i framkant omkring. Sen så är det ju en liten grej. Jag menar, i UK vet jag att ni kämpar med just träbyggeriet. Och i Tyskland med den lagstiftningen de har alltså på delstatsnivå etc. Den kan vara ganska spretig. Där är det ju, har vi det mycket, mycket enklare i Sverige. Så det är väl förmätet att säga att vi kan lära dem. Det är inte på brist på kunskap utan det är ju rent legislativt. Men där vet jag att tyska kollegor säger att gud, vad bra ni har det här. Så det är ju också bra att veta. Handlar lite om förutsättningar också såklart. Tack. Jag tänker, är det någon från publiken här som har någon fråga som ni vill ställa till någon av våra paneldeltagare? Upp med en hand. Här har vi en. Ta en mick också. Mick. Hej, vad heter du får du säga först och var kommer du ifrån? Ska man ställas upp? Ja, ni gör det. Okay. Hej, Martin Hedeström Ljung heter jag på Elinde Sten Arkitekter. Jag tänkte det här tidsperspektivet som Linda pratade om, hyfsat nu och 20 år framåt eller optimalt på längre sikt. Mm. Att vi har nu 7 år på års till 2030 och hela den, det är ont om tid liksom. Jag bara, om ni bara kan säga någonting om att det är ganska bråttom. Och vad ska vi fokusera på här och nu? Öppen fråga till alla. Är det någon som känner för att ta den? Jag börjar ni. Jag var lite inne på den först. Precis som du säger. Jag tror ju att det är ju såklart alltid svårt med en lågkonjunktur. Men jag tror att vi ska dra nytta av den. Och se till att vi tänker smart. Och personligen så tror jag att vi ska i princip... Det är allt vi bygger nu, även om man säger att det är för 100 år, nu kanske, jag vet inte vad Jan tog vägen. Det är ju liksom, det är nu, som du säger, vi har bara några år på oss att möta det här målet. Så nu kanske vi måste passa på att snåla när det ändå är lågkonjunktur. Och sen förhoppningsvis, som i ett Englands perspektiv, de kanske kommer ändra sina byggregler och sina liksom, finansieringsmodeller så att man kan bygga i trä om det är bättre. Just nu kan man inte det. Och då är det, kanske man inte ska... bygga alls. Nu kastar jag sten i glas. Jag lämnar över till Martin snabbt. Jag har en egen. Ja, nej, det finns ju, den där är ju också spännande. Bygga nytt eller transformation. Transformation kommer ju som en del i kanske i lågkonjunkturen också. Att vi kan faktiskt skynda på den delen. Cirkulärt byggande. Och, så att det är ju verkligen en del. Sen tänker jag kring 2030, tidiga skeden. Vi behöver agera på alla fronter och det är som på COP 27 nu. Alla förstår ju angelägenheten, men vi får väl det att hända. Det brottas vi alla med, men som jag var inne på, politiken har en viktig roll att ta en ledarmössa. Och då är det både stad och på nationell nivå. Och sen att vi också gör de små stegen i alla, men vi gör det tidigt, för det blir bara kostsamt ju senare vi kommer på saker. Och till exempel, jag vet nu på Explo i Stockholm, så kring översvämsberäkningar och
så, det finns ju med nu i planprocessen tidigt, så att det är ju där vi behöver gå i alla steg, för att vi behöver, nu måste vi göra åtgärder för att vi har klimatförändringar, så att det är ju både agera på det som är ett faktum nu, men också att få fram det incitamenten för att göra tidigt, för att kanske förändra en stadsmiljö, så att det inte blir den här värmeön eller så. Men det är ett faktum, vi måste agera på det som händer just nu också. Tack. Jag slinker igenom en digital fråga också, som jag utlovar det. Hur ser ni på delaktighet och inkludering i relation till klimat- och energifrågorna? Finns det synergier och vilka är motsättningarna? Och att förtydliga med delaktighet och inkludering menar jag också tillgänglighet och universell utformning. Det var en svår fråga. Den var svår. Den var jättesvår. Jag tänkte jag skulle svara på den andra frågan. Får jag bara säga innan jag tappar det. Det mest spännande tycker jag, eller det är lite frustrerande, det är det att vi saknar ju inte kunskap. Alltså det är det som kan driva en till vansinne. I vanliga fall med en svår problemlösning så sitter vi, och då har vi satt i halsen nästan därför. Vi vet inte hur vi ska göra. Nu har vi kunskapen. Men vi saknar egentligen att det måste gå fort. Så jag överensstämmer där. Men den andra frågan måste jag passa på lite. Så får jag räcka vidare till Ja, jag kan tänka, men delaktighet är ju lätt att koppla till social hållbarhet förstås, kring hur vi får medborgare in i och också ta hänsyn till det på ett större sätt. Om det var svar på frågan eller inte. Men delaktighet är ju också i kring innovation, för att lösningen är kanske inte bara bygga i trä eller inte bygga betong, utan det är de här hybrid, de nya kombinationerna av material kring det tusenåriga perspektivet, men också med den material- och utvecklingsnivå som vi ändå har och besitter. Så det är väl några delar i vad jag tolkar i delaktighet. Och jag tänker också, när man har, som alla vet, arkitektens roll är lite annorlunda i England. Man sitter liksom som man leder ju hela designteamet med alla andra konsulter, och man sitter också mycket närmare ekonomin. Jag tror att delaktighet handlar ju också om att tidigt förstå vad delaktig i kring hela bordet, kring de finansiella modellerna som man har, de aspekter som handlar om försäkringar som är jätteviktiga i liksom långsiktigt, men också att man tar, att man ser att många har ju mycket att bidra med. Att man, det är liksom både i den här sociala hållbarheten, det handlar om miljöfrågor, men också att vi som arkitekter verkligen förstår vilka vi behöver ha runt bordet för att kunna hitta de här långsiktiga lösningarna. Tack. Klockan har slagit 9 och till och med passerat med någon minut, och vi får be de avslutande orden helt enkelt, och vi får be att tacka alla er som tog er hit fysiskt och alla er som närvarande digitalt. Vi finns kvar en liten stund efteråt här för att prata och mingla också om det är någon som har någon ytterligare fråga. Och för er som behöver jäkta iväg så får vi önska en fortsatt trevlig dag. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack panelen.